Syror, baser och salter. Det här är en film för grundskolan. Vi jobbar med syror, baser och salter i årskurs 7. Och det jag kommer ta upp är vad en syra är. Och vad en bas är. Vi kommer också prata om, eller jag kommer prata om neutralisering och hur det bildas salt. pH-skalan. Och luftföroreningar och hur de ger försurning. Men låt oss börja då med en syra, definitionen på en syra. Och då har vi en bägare med vatten där, H2O. Och så blåser jag ner en gas som heter väteklorid eller salt. Ja, det bildas saltsyra när jag blåser ner den. Väteklorinen är polär eftersom kloratomen är större och drar elektroner. Det betyder att den löser sig i vatten och den delar upp sig i joner. Så den gröna kulan här symboliserar kloridjonen. Och så får vi också vätejoner. Och det blir väldigt många sådana här. En stark syra, det som är definitionen på en stark syra är just att varenda sån här molekyl delar upp sig i joner. Så vi får väldigt, väldigt många vätejoner. Och det är det som gör lösningen sur, enligt många. Fast det är egentligen inte vätejonerna, utan vätejonerna i sig förenar sig med vattenmolekylerna i vattnet. Och då bildas det som gör lösningen sur, nämligen oxoniumjoner. H3O+. Så... för att sammanfatta det här så är syror ämnen som avger vätejoner, H+. Vatten tar upp vätejonerna och då bildas oxoniumjoner, H3O+. Och det är oxoniumjonerna som gör lösningen sur. Ibland pratar man om protoner, två protoniga syror och så vidare. Och jag vill bara kort ta upp vad är en proton. Ja, det är en vätejon i det här fallet. För om vi tittar på en väteatom så består den av en atomkärna som innehåller en proton och den har en elektron som den ger ifrån sig. Och då bildas en vätejon, en H+. Kvar är alltså atomkärnan eller protonen. Så vätejon är ett proton är ett annat namn för vätejon. Låt oss nu titta på baser. Här har vi en vattenlösning, en bägare med vatten igen. Och vi tillför en stark bas som heter natriumhydroxid. Den ser ut så där. Och kemiska tecken är NaOH. Na står för natriumet och OH är då syre och väte, en hydroxidgrupp. Även den här kommer lösa upp sig i vatten som joner. Och vi får då en natriumjon, Na+, och en hydroxidjon, OH-. Eftersom det är en stark bas så kommer varenda sån här molekyl att dela upp sig, så vi får väldigt, väldigt många hydroxidjoner. Och det är det som är definitionen på en bas, att den avger hydroxidjoner. Så vi sammanfattar det här lite. Och börja med att basiska ämnen kallas också för alkaliska ämnen. Så om du hör ordet alkalisk så ska du förstå att det är en bas. Och basiska ämnen ger ifrån sig hydroxidjoner, OH-. Vad händer då om jag kombinerar en syra och en bas? Ja, i bägaren där så ser ni att jag har syran, oxoniumjonen, H3O+. Plus basen, hydroxidjoner, OH-. Och om jag har en av varje så får jag då två stycken vattenmolekyler. Så det blev neutralt. Det neutraliseras. Man kan alltså neutralisera en syra med bas och tvärtom. Men som ni lade märke till innan så blandade vi inte bara vätejoner och hydroxidjoner i, utan vi hade ju även andra joner. Till exempel natriumjoner när vi hade natriumhydroxid, Na+, och kloridjoner när vi hade saltsyra eller väteklorid.
De förenar sig också och bildar då salt, natriumklorid, vanligt koksalt i det här fallet. Och det är olika salter beroende på vad man förenar. Om jag till exempel använder en annan bas som ammoniak så får jag ett annat salt. Men det bildas ett salt och salter är jonföreningar. Så om jag låter det här salta vattnet avdunsta då, så kommer det ligga kvar. Om jag blandar en syra och en bas och får vatten och låter det avdunsta så kommer jag ha kvar salt som har indunstat. Alltså jonföreningar som bildar kristaller sådär snyggt. Okej, låt oss titta på pH-skalan som är väldigt viktig. Den sträcker sig normalt mellan 1 och 14. Den kan gå över 14 och den kan även gå ner till 0, till och med minus. Men normalt sett pH 1 till 14. Och många är intresserade av vad är de olika sakerna. Vad är det som är surt till exempel och vad är basiskt? Vårt blod till exempel är svagt basiskt för gränsen går vid 7. 7 är ett neutralt, precis i mitten. Så blodet är lite basiskt och lite förvånande är att mjölk faktiskt är lite surt. Mjölk och urin. Strax under pH 7. Kaffe är surt. Det känner nog många till och även grape, tomatjuice, läsk kan ha pH 5. Läsken kanske smakar sött men det är oftast kolsyra i den så den är lite syrlig. Citronen är också ordentligt sur och bilbatteriet, då är vi nere på 0. Går vi åt andra hållet då så har vi havsvatten som är alkaliskt alltså, eller basiskt. Det har högre pH-värde än 7. Bikarbonat som används i bakning. Ammoniak. Kanske inte används så mycket hemma men det är en väldigt viktig industrikemikalie. Däremot använder vi hemma blekmedel, ugnsrengöring, lut, vet jag inte om det är så vanligt längre när man gjorde lutfisk kanske, men diskmaskinsmedel och propplösare, det finns i alla hem. Och det är starka baser, så det ska man känna till att de är både frätande och farliga. Ska hanteras varsamt. Okej, hur är den här pH-skalan uppbyggd? Vad är det man mäter egentligen? Ja, man mäter ju oxoniumjoner som kommer där, som är surt, och hydroxidjoner som är basiskt. Och om de är i samma mängd så får man vatten, neutralt, pH 7. Nu är det så att ett hopp i pH-skalan inte är dubbelt så mycket utan 10 gånger mer. Så om jag går från pH 8 till pH 9 så ökar mängden hydroxidjoner 10 gånger. Och samma sak om jag går från pH 6 till pH 5. Då blir det ordentligt mycket surare, 10 gånger mer oxoniumjoner. Och nu kommer en liten förklaring då varför pH-skalan ser ut som den gör. Varför är till exempel pH 7 neutralt? Och det handlar om att i en neutral lösning så är koncentrationen oxoniumjoner och hydroxidjoner lika stor. Och den är 0,000001 mol per kubikdecimeter. Om man skriver om det som en logaritm så får man 10 upphöjt till minus 7. Och pH-skalan är omvänt logaritmisk. Så 10 upphöjt till minus 7 motsvarar pH 7. Om jag istället då ökar mängden oxoniumjoner. Oxoniumjoner var ju de som försurar. Så om jag ökar den mängden då blir det, vi kan öka den till 0,001 mol per kubikdecimeter. Alltså det är färre decimaler. Jag närmar mig 1 här och det blir alltså högre koncentration av oxoniumjoner. Och om jag då skriver om det som en 10-potens så blir det 10 upphöjt till minus 3. Och det är ju pH 3. Så att pH 3 är surt. Riktigt surt. Och där har ni koncentrationen av oxoniumjoner. Och det du ska känna till är att en lösning som har pH under 7 är sur. Och ju lägre det är, ju surare är det. Om jag istället minskar koncentrationen av oxoniumjoner så att jag får väldigt, väldigt få oxoniumjoner. I det här fallet har jag 10 decimaler. 0,00000001 mol per kubikdecimeter.
Och det skriver jag som 10 upphöjt till minus 10. Och då är pH nu 10, vilket är en basisk lösning. Så det man ska känna till är att en basisk eller en alkalisk lösning har ett pH-värde som är större än 7. Och ju längre från 7:an vi kommer, ju högre värdet är, desto mer basisk är lösningen. Så pH 7 neutralt, under 7 surt och över 7 alkaliskt. Okej, låt oss då titta på hur luftföroreningar orsakar försurning. Och här har vi en av de vanligare, svavel. Svavel är ett gult ämne. Jag kommer klippa in ett klipp där när jag förbränner svavel. Och då kommer det försura, om ni inte tror mig. Klippet visar hur svaveloxider förenas sig med vatten. Och i vattnet har jag BTB. Och så färgas BTB gult och det blir surt. Vanligt vatten och BTB. BTB är en indikator som reagerar på surt och basiskt. Blir det surt så blir den gul och är det basiskt så blir den mörkt, mörkt blå. Och ni ser, kanske inte syns så bra. Det har kommit lite svaveldioxid ner här så den har blivit lite mot det grönaktiga hållet. Men när jag väl får igång, ni ser reaktionen där. Oj, det där är inte att leka med. Det här försurar. Svaveldioxiden går ner och försurar. Bildas faktiskt svavelsyra. Svavel finns bland annat i oljor. Ju billigare oljan är, ju mer svavel brukar den ha. Och svavel är också ett gult grundämne. Det är det som ser ut som de här gula atomerna där. Och de, när den brinner i luft så förenar den sig med syre. Finns det gott om syre så blir det svaveltrioxid. Finns det ont om syre så blir det bara svaveloxid. Så det blir olika typer av svavelföreningar kan man säga. Och en annan gas som bildas vid förbränning eller vid cellandning när vi äter mat och andas ut. Maten innehåller ju kol och kolet förenar sig med syre. Och är det gott om syre får vi koldioxid och är det ont om syre får vi kolmonoxid. Koldioxid bildas också vid all typ av förbränning, från kol till olja. Koldioxid i vatten med BTB. Kolsyra. Och den sista luftföroreningen jag tänkte att vi ska titta på är kväveoxider. Kväveatomen är den blå atomen där. Och den kan förena sig med en syre, med två syre, med tre syre. Därför så har jag satt ett litet X på syre, så jag kallar den för NOXer. Och det sker oftast i samband med förbränning vid hög temperatur. Men det är ett problem här, för att jag har ju tidigare sagt att en syra är någonting som avger en proton eller vätejon. Och ingen av de här molekylerna har vätejoner. Om ni kommer ihåg sen tidigare så var vätejonen symboliserad som en vit atom här, en vit kula. Och det finns ingen av dem som har det. Så hur kan dessa försura, dessa luftföroreningar? Jo, det fungerar så här. Låt oss börja med svaveloxiden. Svavlet kommer ut vid förbränning och förenar sig med vatten som finns i atmosfären. I atmosfären finns det fullt med vattenånga
Och då bildas det en syra, en stark syra dessutom, svavelsyra, H2SO4. Det är en tvåprotonig syra, så den har två vätejoner som sitter på det. Och nu kan den här svavelsyran i sin tur ge ifrån sig sina vätejoner. Och det gör den där. Och de förenar ju sig med ännu mer vattenmolekyler och bildar då oxoniumjonen som är sur. Den kan även släppa sin andra, vilket den gör eftersom det är en stark syra, så den släpper alla sina vätejoner. Och vi får ytterligare en oxoniumjon. Koldioxid försurar på det här sättet. I bakgrunden ser ni faktiskt orsaker, eller vad som, inte orsakerna men effekterna av försurning på korallrev. Korallerna bleks för det bildas kolsyra i vattnet. Så koldioxid förenar sig med vatten, både i havet och i atmosfären. Och då får vi kolsyra, och kolsyran H2CO3 har två stycken vätejoner. Det är alltså två protoner syra. Den är dock inte lika stark som svavelsyran, och den släpper inte lika lätt sina vätejoner som svavelsyran. Men den gör det. Och när den släpper iväg en vätejon så förenar den sig med en annan vattenmolekyl. Och vi får oxoniumjonen som är sur. Kvar blir en vätekarbonatjon, HCO3. Den kan ju släppa sin sista vätejon som förenar sig med vatten. Och vi får en oxoniumjon. Det blir surt. Och kvar då har vi bara karbonaterna. Karbonatjonerna, och de kan inte försura. De bygger tvärtom upp skalen i olika djur i havets botten, karbonatjoner. Okej, låt den här bilden ligga på lite. Det här är försurning med koldioxid. Så här går det till steg för steg. Sist ut, försurning med kväve. Tyckte jag passar bra med en tung dieselmotor där från en färja. Det svarta ni ser där är ju kolföreningar, så det är ju inte kvävet i sig, den är osynlig den gasen. Men den förenar sig med vatten i atmosfären. Nu har jag inte tagit med det där, utan jag har bara tänkt att den förenar sig direkt. Och då får vi salpetersyra, HNO3. Salpetersyran är också en stark syra, och den kan avge sin vätejon. Vilket den gör när den kommer i kontakt med ännu mer vatten. Så vattenmolekylen förenar sig med vätejonen, och vi får en oxoniumjon som gör vattnet surt. Ja, det var lite om luftföroreningar och lite om försurning i allmänhet. Jag hoppas att filmen var till någon nytta. Tack för att ni tittar. Ja just det, jag glömde ju tala om vad som händer när den avgett sin vätejon. Det blir en nitratjon kvar, och den kan inte försura. Den kan istället övergöda, men det är en annan fråga.